en låda på röven på tanken. För min javelin laddar om hela tiden. Aha, okej. Okay. Det var en lite annorlunda metod, men okej. Okay. Hammer kör lite hoppa ut. Support. Yes. Då ska byta till guided jag med, så hänger jag med er. Jag tar... Men jag vill in också med antitank. Nej, jag har ju. Jag tar ner höger. Nere vänster då. Ja, tar vi den där. Börja spamma! Yes! Jajamän! Okej, då ska vi se. Vi kan vänta lite med att lägga upp den där. Ser nej, vet du vad? Nu. Vet du vad? Låt ingen hoppa in i tanken. Jag glömde byta in till... Eller ifrån Incendiary. Ja, jag fick han inte. Nu så. Perfekt. Ja. Allt är något man glömt. Helikopter, höger. Ja. Låst. Perfekt. Iväg. Hur fan fick du iväg den så fort efter... Guiden är vi där då? Ja. Där har någon annan som låst. Perfekt. Överlevde det där. Anna precis. Active. Fucking beast. En helikopter på ingång. Ser du den? Ja. Ah, shit, nu har vi en tank här som vi... Nej, det var en swarm. Jag låser helikoptern igen om vi kan. Ja. Han gick för lågt. Vad jävla fan vad jag tog stryk. Kolla MC till vänster. Nej, men vad fan? Han är där. Ja, vi är så. Ah, shit, vad dåligt att göra. Hur fan tappar jag bort dem? Åker han upp eller? Ja, där, vi har en tank på där, på golv. Där har vi han. Höger. Ja, perfekt. Jag tappar. Han... Den tog ju hans reaktiv varma. Nu kommer han. Fan. Ja, oh, han tog mig med towen. What the fuck? Fucking bitch. Där har jag någonting som är låst. Ja, där är equipment. Hasse eller Hammer, kan jag hoppa ut lite fort på att spana? Tack. Upp. Håller mig lite i närheten av er med. Nej, nu behöver jag snipa då. Ja, men det handlar... Okej, okay, jag backar. Då lagar jag och så tar jag över tanken här. Yes. Nej. Ja, det är så då. Infy. Kör om. Jag lägger ut en ammolåda här. Mm. Runt tanken ligger två stycken. En på vardera sida. Hur kan jag missa dem? Lägg dem på tanken. Och lilla helikoptern. Jag har flygplan flera precis. Var vi lilla helikoptern? På samma ställe. Ja, där är jag. Ser den. Låst. Iväg. Smoka. Där är tanken. Går alla låsa eller är han? Ta jätten istället. Ja, låser. Låst. Iväg.
Jag får den tror jag. Någon av oss får. Va? Jävlar vad du snurrar runt. Nej. What the fuck? Jag får... Han hade ju blivit ingen flera. Där låser jag på landet. Där ja. Låser. Låst. Mobility på en. Där ja. Lilla helg i tråken. Jag ser den. Låst. Jag hoppar ut. Counters precis, i greven stil. Låser igen, låst. Bästa. Jajamän. Vad fan fick du honom för? Ge mig några kills, så fan. Alla sniper här som... Ligger ammo vid tankarna. Ja, där var ammo också. Låser det, flyg. Ja, jag kan inte gå så högt med... Strax. Går han? Nej, han är död. Är det nästan zoomen bättre ibland alltså? Det är lite när vi är. Måste... Kolla till vänster här då, där är han. Ja men alltså... Du ska ju alltid köra med zoom för att du har ju... Softlamen är ju thermal också och det är ju... Då har du ju bonusgrej med zoomen där. Nej, alltså, man... inte på tank. Som ni som flyr. Ah, han dum. Oh, han dog ändå precis. Åh, oh, shit. Jävla vad tur ni hade alltså. Ja. Ja, det kommer fler, det kommer mer. Vänta. Heads up. I've spotted the hostile sniper just out of your location. Det är ju tanken här till höger. Tanken. Där är jag. Så där. Tre! Jajamän! 345 för det. Tackar för det. Ta... helikopter eller vad det nu är. Ja. Den är iväg. Ta manuellt. Du rökte. Nej. Jag måste ha... Men vänta, jag sitter kvar, jag lagar. Whoop, där var en granat. Då gör jag så här. Ja, tank! Jag fortsätter bara laga. Du är full. Jag har en tank borta för delta. Liten heli är nära. Ja, vem väljer du? Jag ska ta... Där var ett ammo. Attacken. Jag tog av nu. Oj, jag fick en... Hitta kill från mig. Han är där. Kommer göra ont. Där har vi en till vänster. Där har vi väl tagit ont. Så, tar vi hela botten efter det då. Ja, bästa. Han har blivit flera också. Jag ser han inte. Ja, han kommer göra bort sig. Ser han inte. Ja, men din jävla. Låser tanken. Så är där, ja. Låser där heller. Så där. Oj! Ja, det är en repuls på den. Bombar igen, jävlar! Shit! Jag har börjat fundera på, eller jag har experimenterat med smokescreen istället för active protection. Den är ju skitbra, den bryter. Ja, smokescreen är rätt bra på de här banorna. Ska du gett den? Ja. En ny flare. Nu. Ja, jag låser. Låst. Jag tappar den. Jag är iväg på honom. Han hoppar ut. Lilla L är över. Jajamän, låst. Den är iväg på honom. Han är rökt. Kanske att jag får honom ändå. Nej. Jag försöker låsa på honom igen. Han är på väg inåt nu. 500 nu. Låser. Låst. Eller har vi infanteri här? Vi har infanteri här också.
control objective 4. Det kan bara bli sable på. Är vi hela eller? Är vi infanteri här också? Nej, jag är tre kvart. Infanteri här också, Doppler. Vid muren. Där är han. Vänster om er. Ja, jag ser. Han är död. Kill assist. 70 alltså. Ja, oh, det ligger där med mitt lik. Ja, kul att se att vi kan få han. Jävlar vad många vi är. En till på mig. Att vi kan. Jag ser allt till höger. Låst. Hej! Så. Är gett. Ja, ser den. Låst nu. Perfekt. Och så kommer den hitåt också. Boom! Snyggt. Jätten först. Jag skannar mest efter folk här nu. En jätten. Nej, för långt bort. Akta labben där nu, labb. Snygg, lås. Nej, nu skiter jag jävla spin. Åh, inte en tank. Lås. Här Pocka, ha det gött, så kanske vi hörs med då. Riktigt här. Jaha, du hoppar ut. Ja, jag pallar inte längre, jag bara dör eller något. Okej, ja. Följa på YouTube. Ja, precis. Vi hörs sen. Ja, ha det bäst. Vad hittar du musiken då, sån här royalty free? Alltså, vissa, om man söker på remix på låtar. Aha. Typ, då blir det inte någon copyright issue liksom. Men om man då, jag har ju tagit riktiga låtar också. Där jag får en varning liksom. Jag fortfarande använder den liksom för att, men då måste vi skriva typ så här. I claim no rights to this song liksom. Jaha. I beskrivningen. Okej, okay, fågel, lilla. Amen. Du får ta och följa mig och se vad jag har hållit på med. Nej, det var snyggt. Och han släppte precis. Ja, och sen en gång till. Unstable. Destroyed. 200 poäng. Tack, tack. Har du en thermal nu då? Eller kör du med zoom på kulsprutan? Nej, kulsprutan kör jag blir. Alltid. Jag brukar ju använda då, som sagt softlamen och växla mellan zoom. Och sen byter man bara till kulsprutan när man har riktat in topplamen. Men softlamen har jag både vanlig och för zoom. Men då har jag bara zoom på båda delar. Det är inte varken eller. Nu kan jag låsa på en tank längre fram. Oh, jag var. Infanteri, så får vi infanteri på Echo. Ja, snyggt. Fick du honom än, eller? Där har vi något sånt. Lås på någonting. Ja, där är tanken. Kolla till höger där. Ja, där ja. Låst. Jag tappade han precis. Oj. Jag backar. Okay.
Tank, Foxtrot. Låst. Låst det igen. Jag hade inte visst att han skulle komma. Snoke, Snoke. Kom ormen. Hallå. Hallå, hallå. Spelas det? Ja. Vilken tank hade vi? Där. Timing. Objective Foxtrot was neutralized. Jätte kanske vi kan prova. Rakt fram. Ja, ser han då in. Där. Sju, han kommer fort framåt. 5.50 nu. Låser på han nu. Han flera. Han flera. Ja. Ja, han var bra alltså. Många brukar stiga direkt. Jag fixar en macka, kommer strax. Men du kom ju precis. Matvrak. Jag har något flygande som kommer här åt lilla helikopter. Att på gammal manuellt. Fågel. Ja, inte pris. Ja, jag är rädd för de här jävla C4-killarna. Där det, har det... Två som... Fågel höger. Låst. 179 för det villa. Jag har någonting bli framför oss, 620. Jag visar. Tar han? Fan. Hur fan överlevde han det? Jag dog. Där har vi någon tank till vänster om dig. Nej, ah, han är tappad. Där har vi han. Nej, han tittar ut och... Hur vill du se åt mig hur jag ska köra alltså? Ta du och titta fram lite över Charlie där, tänker jag. Yes. För det brukar finnas... Där har vi en labb. Ja, där kommer en motorcykel här med C4. Någonstans, jag tappar bort honom. För han brukar snika lite. Jag tror han är nere till höger om Charlie. Vi ser honom nog inte. Jag så här. Det är med skräp. Ja, här har vi. Låst. Där träffar han. Ta med Q, sluta nu. Jag behövde inte, vi hade en jet. Rakt fram. Ja. Nu så, höger. Perfekt, så tappa byter till andra. Tappa han precis. Jag kommer ta han. Där, jag säger det, det är så jävla skönt med... Ja, där har vi någon tank. Nu är han död. Jajamän. 415. Det är så jävla mäktigt det där, alltså... Flyg, flyg. Jag låser igen. Helikopter. Vänta, laddar den i Javve. Tappar han. Jet till vänster. Jetten, är någon till... Helikopter till vänster. Förstört. Där har vi en liten helikopter. Och ja, tank. Tanken. Helikopter rakt fram nästa. Där har vi någonting låst. Oh. Infanteri här också. Det här är svårt att bestämma sig om man ska släppa låsningen.
Den är lite jobbig den där jävla soft där info. Ja, folk här. Jag fick helikoptern i alla fall. Här bakom. Här var fan. Jag klarade på det här. Jätte... Där är han. Blåser. Han flerar precis. Perfekt, håll han. Tillbaka nu. Ja, men nu har vi han. Nej. Tar vi laven så kommer där då. Låst. Han är förstörd. Så där, behöver du ammo eller någonting eller? Vad sa du? Behöver du ammo eller någonting eller? Ja, snart behöver jag. Vi backar lite här så. Du har full field upgrade också va? Ja. Nu. Nämen. Så ligger här. Jätten har... Ja, ah, vänta. Men prova att lägga upp en ny då. På tanken då, eller? Ja, ah, precis. Du siktar uppåt när du slänger ut den då. Får du öven. Vänta. Ah, nu. Kanske. Någonting är låst längre bort. Kan ni bort? Flygplan. Han får vi nog. Han får du nog. Han är väl. Nej. Ah! Ja. Fick du han? Eller? Ja. Nej. Kör du med sabot eller där du tankar eller kör du AK? Nej. Jag kör AK. Så det är... Där. Jag tappar den. Snyggt där du. Ja, det är en hoppare. Han är envis där motorcykeln alltså. Det är tredje gången han gör det här. Det kommer. Ja, jag får kontrollen om jätten. Låser, låst. Ja, vänta. Håll han. Ta jävelin, ta jävelin. Nej. Han är flera precis. Den gubben gick inte ner. Judy hops. Jag får lappa om här. Jag lagar. Jag lagar, tar över tanken. Bra bara. Sorry. Fast jag fattar inte det här. Tycker jag att... han 27-3. Att vi har den här matchen ändå, men... Vi får kanske vara lite mer aggressiva med att ta över. Ja. Spelar du nu nya Battlefield någonting? Nej, jag har min processor orkar inte. Har du provat det då? Ja. Alltså jag är så jävla missnöjd med det spelet. De skulle ju ta tillbaka klasserna nu till mitt, ja, i denna månad. Ja, precis. Så det kan nog bli ett rätt bra spel, men...
Ja. Men kommer göra det mer bättre för 4 likt eller? Ja. Ja, det här är ju det bästa spelet liksom, man måste ju fatta det. Det jag vill ha, det är en remake av Battlefield från Battlefield 2 framåt till Battlefield 4. En remake på alla de spelen med kartor och allting sånt med den nya spelmotorn. Kanske vissa och vissa förbättringar. Ja. Såklart. Men liksom det är ju det här som gör Battlefield 4 så jävla bra. Att man kan med så olika spelmetoder liksom. Så nu kör ju vi en låsningsmetod liksom. Så här. Vi kör ju teamwork verkligen på ett sätt. Men teamwork är jätteviktigt. Ja men precis. Och sen du får ju satans med poäng bara för att du gör det här också. Du får ju belöning för det liksom. Ja. Du ser ju mina stats är ju alltså 5-3 men jag är 8600 poäng liksom. Det säger den. Ja. Där ja. Är det kartbyte eller? För jag kan inte... Nej, det är ett tag kvar. Jag kan inte joina dig. Det är skumt. Okej. Låser bombplanen nu? Nej, skit i det. Det är bara slöseri. Man gör ingen skada på den heller. Så, där, den... Nej, jag skjuter ner den. Med kulsprutan eller? Ja. Vilken är ni inne på? 10 eller? Ja. Det blir jag... Akta Bambi. We've lost objective Charlie. Attention, attention. There's a hostile sniper west of your position. Kan du ta infit här då? Oj, till vän höger. Åh, det är stantigt att jag slösar den. Ja, det gick bra ändå, 446. Kommer en tank från Alfa. Oh, jävlar hur många ni ska gå ut och på han. Boom. 300. Vi har scout på oss också nu. Låst. Nej, jag har inget. Nu. Jag tar jätte först. Ja, låser nu. Nej, han använder... Smoke. Ja, vi måste laga oss. Ja. Det är en helikopter. Nej, det är en jättehelikopter. Det är klockan 12. Där. Men rakt helikopter. Upp. Håll ja, jag ser helikopter. Ja, skjut så. Båda dog samtidigt. Nej. Jag låser det igen. Låst. Jag tappar. Helikopter kommer, om ni tittar vänster kommer nog helikoptern upp. Nästan 12, klockan 12. Kommer nog igen helikoptern upp snart. Eller så går han under. Nej, ja. Jag tar manuellt. Han missade. Jag tog en manuellt. Manuellt. Jag kommer göra ont. Nej, fuck. Nej, men du, det där var inte snällt. Var det ni som stod där? Oj, hämnd. Två tovs och massa... Ja, stod ni och lagade när jag sköt ihjäl er? Nej, grejen är att jag har inte... jag går inte som engineer just nu. Nej. Ja, men du kan välja, det känns ändå som att...
Nu tänker jag gömma mig, för nu har jag 1-0 på er. Men gör så här också, ta maintains på din tank också. När det blir så där, så som man gör med helikoptern liksom. Att, när vi blir immobilized så tycker du att okay, nu är det slut ändå. Jag har ju thermal som gunner optics och gunner upgrade och blir ju thermal också då. Ja just det, men jag tycker ändå det är så jävla meningslöst att använda thermal som gunner eftersom du har thermal redan. Oj, 10 000 poäng.